5, 4, 3, 2, 1. Kör. Start till höger 3 plus 60. Öppen höger. 1 över krön. 30. Höger 1. Vänster 3 plus 40. Höger 6 i lyft. Vänster 6. 100. Vänster 6 över krön. Till lyft 40. Vänster 3. 40 vänster 3 här. 40 vänster 3. För vänster 4 minus över krön. Till höger 4. Vänster 4 plus 30. Höger 4 minus öppnar. Och nyper över sprätt 60. Nyper över sprätt. Kort vid höger 4 minus i väg, förbi vägskäl 30. Vänster 3 plus litet krön. Sen höger 2 plus. Sen höger 2 plus 50. Vänster 5 minus. Till höger, vänster 5 minus över krön 50. Ja. Höger 4 plus nyper något över krön. Till vänster 6 30. Vänster 5 minus 80. Vänster 5 minus 80. Höger 4. Höger 4. Till vänster 5 50. Och vänster 4 plus 50. Krön ner till sen höger 2 plus. Krön ner till sen höger 2 plus. Här. Till vänster 3 minus 50 på vägen. Höger 4 plus öppnar 50. Höger 4 plus över krön till vänster 5 minus nyper 3. Vänster 5 minus nyper 3. 180. Krön till varning sen höger 2 plus. Alltså krön till varning sen höger 2 plus. Till vänster 5 minus halv lång 40. Höger 5 plus nyper minus över lyft. Trångt omgående vänster 4 minus. Trångt omgående vänster 4 minus. 40 höger 5 30. Vänster 5 över lyft 50. Vänster 4 minus nyper 2 plus. Vänster 4 minus nyper 2 plus. Halv lång över krön 60. Höger 3 plus. Höger 3 plus. Vänster 6 80. Litet krön, höger 4, varning till höger 1 i vägskäl. Till höger 1 i vägskäl kommer här. 80. Bra. Krön 150. Sen vänster 4 plus 200. Sen höger 4 minus över krön 50 och höger 4 50. Höger 4 alltså. Så får du krön 300. Vänster 5 minus nyper 4 lång och öppnar. Alltså vänster 5 minus nyper 4 lång och öppnar 50. Krön höger 5 80 krön i höger 4 nyper minus så alltså krön i höger 4 nyper minus 250. Bra. Krön 30 och höger 5 60. Höger 5 60. Höger 4 plus 80. Höger 4. Höger 4 nyper 120. Och jag tar det lugnt, tar det lugnt, tar det lugnt. Ja, men det är lugnt. Kör på. Ja, ja. Höger 4 nyper 120. Vänster 4 minus 50. Vänster 5 minus här. 30 höger 5. 150. Vänster 3 plus. Alltså vänster 3 plus 30. Höger 4 minus 80. Och vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl kommer här. Till krön 300. Bra. Kom igen. Får du krön 120. Dubbelvarning. Vänster 3 plus halv lång över svallis. Alltså vänster 3 plus halv lång över svallis. 50.
Och höger 3, 120. Höger 3, 120. Krön vid träd, 100. Krön, 250. Krön, 150. Krön, 180. Och vänster 1 i vägskäl. Alltså vänster 1 i vägskäl här. Vänster 1 öppnar och nyper. Öppna lång och nyper 3 minus. Bra. Öppna lång och nyper 3 minus här i spåren. 150. Höger 4 plus halv lång. Nyper 2 plus. Alltså nyper 2 plus. Halv lång. 40. Bra. Vänster. Vänster 3, 3, 3, 3, 3. 3. 3, ja. Kings 100. Vänster 5, 30, varning. Litet krön till sen vänster 2. Litet krön till sen vänster 2. 40. Vänster 2. 40. Och höger 2 plus 50. Krön till vänster 5 minus 50. Höger 4 minus öppnar över krön. 80. Litet krön och vänster 2 plus. Litet krön och vänster 2 plus. Har du här. Öppnar och nyper något. 100. Höger 4 minus öppnar. 120. Höger 3 plus smalt över krön till vänster 4 plus 60. Vänster 5 till höger 5. Har du här. 120 och höger 2 plus. 120 och höger 2 plus. Till vänster 4. Vänster 4 alltså. 120. Förbi vägskäl. Höger 5 över krön. Till vänster 6. 60. Vänster 4 plus över krön. Öppnar lång. Vänster 4 plus. 60. Vänster 3 minus över krön. Har du här. 50. Vänster 4 plus lång. Nyper något. Till höger 6. 50. Vänster 4 plus till sen höger 2. Halv lång. Sen, till sen höger 2. Halv lång. Här. 40 till vänster. Helvete. Den var lång. Vänster 3 minus här. 50. Höger 5 över krön. Nype 4. Och nype 3. 30. Vänster 2 plus här. Oh, sorry. 30. Vänster 3. 60. Vänster. Kort vänster 5 minus. Till höger 5, 60. Vänster 5 minus 50. Höger, höger 5, 80. Höger 5, 80. Höger 5, halv lång till vänster 4. Öppnar lång och knyper. Här. Vänster 4, öppnar lång och knyper. Litet krön. Och höger 3 minus öppnar. Höger 3 minus. 80. Vänster 4 plus 30. Vänster 5 över krön 40. Och höger 4 minus förbi vägskäl. Varning 50. Höger 3. Så varning 50 och höger 3 här. 60. Krön 40. Vänster 4 plus 80. Höger 4 plus 60. Vänster 3, 40. Höger 4, smal 30. Och vänster 3 minus. Så vänster 3 minus här, pass upp. 40. Sen höger 4 över krön 30. Och höger 3 plus. Håll höger över krön 30. Vänster 5 minus, nyper något till höger 5. Halv lång, nyper 4 plus. Litet krön 40.
Och omgående vänster 4 minus. Vänster 4 minus här. 60. Höger 5 minus 30. Varning, kort tunnel höger i vägskäl. Kort tunnel höger i vägskäl. Ja, det är bra. Vänster 5 är 100. Krön höger 6. 80. Varning, krön till höger 2 plus. Varning, krön till höger 2 plus här. 30, kort höger 2 plus. Höger 2 plus. Till vänster 5 minus. 80. Krön 80 och sen vänster 2 plus över krön. Alltså sen vänster 2 plus över krön 50. Krön höger 4 plus halv lång 150. Vänster 5 minus över krön 150. Vänster 3 minus nyper 120. Krön 50. Höger 5 minus smalt 50. Vänster 5 minus över krön 80. Kort vänster 3 över krön lucka. Alltså kort vänster 3 över krön lucka 40. Höger 3 plus över krön öppnar och nyper 2 plus över krön. 30 och vänster 2. Vänster 2, 50. Hör vänster 3 plus till dubbelvarning, höger 2 plus smalt. Höger 2 plus smalt 30 och höger 3 minus. Höger 3 minus 50. Vänster 4 plus 30. Höger 4 plus 60. Krön 60 och vänster 5 minus till krön 120. Höger 5 minus 150. Höger 5 minus 150. Vänster 5 minus. Varning till höger 4 minus. Till höger 4 minus. 60. Boom och höger 6, 60. Vänster 6 över krön 100. Dubbelvarning. Vänster 3 minus nyper svallis. Vänster 3 minus nyper svallis. Till höger 4 minus. Höger 4 minus 150. Vänster 5 minus 30. Plats upp triangel. Vänster 5 minus 30. Höger 4 plus nyper. Vänta. Vänster 1 kommer. Höger 4 plus till vänster 1 i vägskäl. Öppnar och nyper till. Öppnar och nyper till höger 3 plus. Jävlar. Ja. Höger 3 plus 30. Sen höger 2 minus. Pass upp. Till vänster 3, 80. Vänster 4 minus 120. Trippelvarning. Ja, trippelvarning. Krön omgående höger 2 minus trångbro. Pass upp. Krön omgående höger 2 minus trångbro. Jävlar i helvete. Ja. Fan är hett. Till vänster 2 minus 150. Hittar vi fokus igen? Ja. Höger 4, nyper 3 plus till sen vänster 2 minus. Till sen vänster 2 minus. Vad i helvete. Höger 2 plus. Till vänster 4, 30. Ja, höger 3. Till varning, lyft. 50. Höger 4 plus över krön. Till vänster 4 plus 60. Vänster 4, 80. Och vänster 3 plus. Och så vänster 3 plus här. Till höger 5 minus 30. Och vänster 2 plus. Vänster 2 plus. 30. Och höger 2 minus. Öppnar 80. Vänster 4 minus. Till höger 540. Sen vänster 3 plus över krön. Nyper minus. Till höger 5. 60. Vänster 5 nyper 3 plus över krön 30. Alltså nyper 3 plus över krön 30. Förbi väg. Höger 2. 2, 2. Det är tvåa. Ja. Nej, höger 3. Jag är borta. Ja. Höger, nej, höger 2. Tvåa. 2. Över krön 40. Höger 5 minus 150.
Sen vänster 2 plus förbi Elgtorn. Alltså sen vänster 2 plus förbi Elgtorn 50. Höger 6 till litet krön till sen höger 2 plus. 30 vänster 2 plus nyper något 100. Ja, höger 4 plus öppnar över krön 50. Höger 3 plus 50. Vänster 4 plus till höger 4 över litet krön. Höger 4 över litet krön här 80. Krön till vänster 4. Till höger 5 nyper 4 förbi Elgtorn. 5 nyper 4 förbi Elgtorn 40. Vänster 5 minus 50. Höger 4 plus öppnar 60 och vänster 3 minus. Vänster 3 minus triangel 80. Ta lugnt. Vänster 4 minus över litet krön 60. Höger 4 plus öppnar och nyper 2 plus. Öppnar och nyper 2 plus. 30 och höger 3 minus. Höger 3 minus 50. Vänster 3 minus. Oj, sorry. 40 höger 3 plus 50 och vänster 2 förbi vägskäl. Öppnar över krön. Alltså vänster 2 öppnar förbi vägskäl över krön. 40. Vänster 4 plus 60. Höger 5 minus till vänster 5 nyper något 60. Höger 3 minus vid Elgtorn. Höger 3 minus vid Elgtorn 80. 3 minus 80. Höger 4 nyper något till vänster 3 plus 60. Vänster 4 plus öppnar 80. Vänster 4 plus 100. Vänster 4 plus 100. Höger vänster 5 nyper 4 plus 30. Höger 4 plus nyper minus. Så höger 4 plus nyper minus 50. Och vänster 3 50 till mål. Vänster 3. Fan vad dåligt det var. Vänster 5 minus 80 och höger 4 stopp.